Prata med henne. Men ja. Gustav. Är det Gustav? Mm. Va? Du kanske är för sent för det här nu, men förlåt. Alltså jag fattar om du hatar mig, men jag var en jävla idiot. Jag fattar ju det. Och jag menade inte det där som jag sa om att du var en tönt. Alltså, jag är ju en tönt. Alltså fan vad bra det var ändå.